It's finally here. New video, Jeremina. Q&A. Woo! This is burning gear. All right, a bit there. Are you still studying on YouTube? Yeah. It's not still. That's burning gear. Title. Has been now prepared to YouTube. Oh, Sverige. 24. December, julaftan. Tre spurningar. Därför du ger en liten vlogg. I första gör mina vlogs. Tyvärr. Du tror inte jag vloggar. Du är inte jag vloggar. Du är det spurningar av First Blood Pro. Dama till broccoli. Och ja, men de har faktiskt väl broccoli, men inte väl broccoli med mig. Men de har det, jag klarar väl att äta det och det smakar fint. Femte spurningen är av Simon Reinert Örvarot. Och det är du förälskar nu? Han är kvar, du förälskar dig? Och det kommer nu. Omgum. Att det spurningen, han är bitter. Kvitter till YouTube. We hello to you. Stort it. We have 5 views now, don't. Och efter att, ja, Gira filmar som är i Torstil. Kände och syster, satte och syster spårningar. Nej, eller kände, jag vet inte. Av First Blood Pro, Dama 2, Chicken Wings. Nej. Det är okej, men nej, men de måste köra väl. Helst inte. Jag tar det här för det var just nervidjuren och just nervidjuren för 5 likes. Så får jag gärna intro.